Inte allt för många målvaktsräddningar inledningsvis. Vi lär väl ha kanske ett målvaktsbyte här med jag i hemmalaget. Inte var med mer senast till Partille för att komma in här. Spikic nyförvärv Granlund. Och så kan Karlsson hitta på vad då? Jo, då räddar Spikic. Härlig räddning från Matija Spikic. Här på höger nio spelar in den mot Möller som skjuter högt igen. Och då står Spikic kvar den här gången och får den på sig. Lennon är som bra fart men skjuter mitt på Spikic. Tingspel, skottet upp i ansiktshöjd mot Spikic och det är dumt straff. 17-åringen här med nummer 78 på ryggen. Centralt står han. Svante skjuter, Spikic räddar. Näs håller mitten och då räddar han igen Spikic. Returen till Blanche. Men Blanche... Ja, där går det på ringar och en 17-åring. Och det är ett fint spel från mitten mot Blanche. Men då räddar Spikic så hemmalaget kan ställa om i Tyskland. Mitten till just Felix Möller och så rädda Matija Spikic. Viktig räddning och GUIF kan komma nära. Mitten till Möller som skickar stolpen. Lennemäs kom lite ur vinkel där. Räddning Spikic. Avslutet till från Blanche. Där får han till slut på sig. Men då räddar Spikic. Avslutet till från Börjesson. Savehof vinner den här matchen. Matija Spikic. Fjärde i ordningen, men ja, han får väl ändå ett välförtjänt pris som matchen firar i hemmalaget här, Matija Spikic. Utan honom så kunde det ju varit ännu större siffror.